En fartfylld idrott för dig som gillar bollsport. Två lag tävlar. Vi pratar om... I stora bokstäver. Basket! Gröna västar tävlar mot blå. Ni är redo? Ja! Basket är för dig med rörelsenedsättning eller intellektuell funktionsnedsättning. Du kan spela både stående och rullstolsbasket. Ja, ah, det var nära. Bra, en gång till. Kom igen. Text, regler. Basket är en lagidrott där du använder dina händer för att studsa, passa och skjuta boll. En röd dribbling förbi motståndaren. Spelet går ut på att sätta bollen i motståndarlagets korg. Bollen i korgen. Det lag som samlat flest poäng när matchen är slut vinner. Glada motspelare. Text, utrustning. I basket används en boll med extra bra grepp för att kunna dribbla fort. 1, 2, 3. Uppkast. I Sverige finns Basketligan special, där du med intellektuell funktionsnedsättning kan vara med och tävla. Alla med en boll. En film från Parami av Parasport Sverige.